Så, antingen så får jag ta brons, men det passar inte. Nej, det passar inte. Så jag får ta den här aprikosa här. Okej. Okay. Jag bara kör. Om jag hittar min box. Här. Okej, de här vet jag inte vad de här får från den här överskottspaletten. Men ja, jag börjar... Oj, vänta. Jag börjar med att ta den här. Och den är vit. Och det är från Pierre Riné. Och det är färgen Pearl. Så jag börjar med att ta... den. Lägger på den. Det kan vara ett tips när man lägger på ögonskugga. Vilken färg man ska ha. Okej. Ja, typ vilken färg man ska ha. Att man lägger på en vit ögonskugga innan. Så att färgen blir verkligen den som man vill ha. Så. Titta ner med dig. Spegeln. Så att man blir liksom vit. Så. Nu har jag lite vitt här inne också. Det ska jag fixa till sen. Det hinner jag inte just nu. Okej, jag börjar med den ljusaste. Och det jag själv tycker är ljusast är... Jag tror jag använder de två, tror jag. Ja. I alla fall så börjar jag med den här. Tar jag det på Boston. Och Boston har jag inte heller någon aning om var den kommer ifrån. Så lägger jag den ungefär, om man säger, i mitten så här. Så, och sen bakåt. Typ två tredjedelar. Så här vid. Börjar ögon, den orangea och sen går den bakåt. Men jag kan inte, eller jag har inget knallorant. Så den här är nästan hudfärgad, men ja. Den är ganska snygg. Och den är inte helt min hudfärg heller, så det är långt. Nu tar jag den färgen där, tror jag. Eller? Vilken jag tar? Nej, jag tar den färgen där för den var mer brann. Så den. Och jag, alltså, rengör borsten mellan varje ögonskugga, så att, men jag gör det här nere så det syns inte. Det här är ganska naturligt ändå. Man ser inte jättemycket. Man ser lite. Det ser faktiskt ganska bra ut om man tittar i verkligheten.
Så. Nu är jag klar med den. Och sen nu så tänkte jag att jag ska bara ta en eyeliner till sen tror jag. Förlåt för hur mitt hår ser ut, men ni vet hur det är efter att man har duschat och inte fixat det någonting. Så bara sätter jag det lite snabbt. Så. Okej, eyeliner. Jag ska inte ha den. Jag har liksom en lite stor låda. En sminklåda. Vänta, vad är lappen? Nej, lappen är borta. Oj, jag får fixa en ny lapp. Spegel på väggen här. I handen här. Så. Står jag ungefär hit, eyeliner. Sen ska jag ta en kajal där nere med sen. Jag börjar med den här nu. Jag vet inte varför jag brukar börja med kajal, men har jag. Så. Sådär. Alla de här typ prickarna jag hade, det är inte som jag har satt dit, eller som liksom jag har målat dit, så att ni vet, det är bara födelsemärken. Hej allihopa. Jag har redan hängt så mycket med lite för ja, den här videon gör, eller det här klippet gör jag efter att jag har börjat ta på mig min, alltså sminket. Men jag hann inte ha det i början, så det var bara att jag använde den här BB-creamen och den här från Garnier, den här concealern från Face.com och det här pudret från Elf. Ja, det var väl typ det. Men ja, sminkvideon då. Så här blev ögonen. Jag har inte tagit på någon mascara än. Men. Ja, i alla fall. Så här blev de. Och. Jag gör nog en del två. Där jag gör ögonbrynen och läpparna. Men sen så mascara och så nu. Så del två. Så hejdå.